Hallå. Hej. Hallå, i läget? Ja, det är väl lugnt. Och vem är du då? Nick Stream kallar jag mig. Är det liksom ditt artistnamn? Ja, precis. Men du, vad har du liksom för drömmar i livet? Oj, den är svår. När man var liten så vill man typ bli artist sådär, men det är väl ingenting jag har trott liksom på. Men alltså, du tror väl ändå på dig själv nu? Ja, alltså låten som jag gjort, den är bra, texten är bra. Ja, det vill jag. Kör, bara kör. Mm. Kraftverk, kom nog Kraftverk, tyska bandet. Så sjöng så här, far, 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 autobahn. Far, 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 in den autobahn. Och det händer absolut ingenting men i låten överhuvudtaget. Stockholm är mitt hem. Nej, det är för mycket sol. Det måste sjungas som Nick gör helt rätt. Han gör så här, Stockholm är mitt hem. Stockholm är mitt hem. Det kan bli lite för mycket nasanröst. So, because right now it's like Stockholm är mitt hem. Du ska inte lyssna på Lagella. Hon försöker vid varje pris trycka in sol. Men det är bra. Nej, Lagella, du mördar låten om du sjunger. Okej, okej. Sitt ner i båten, juryn. Alexander Bard, du börjar röstningen. Alexander Bard säger ja. Ja! Nej, alltså, skaffa nässpray. Jag säger nej. Nej, vet du vad? Det blir ingenting. Jag säger nej. Okej, okay, jag måste prova lite någonting, okej? Okay? Kan publiken, kan du komma ihåg vad han säger? Kan du säga, Stockholm är mitt hem. Stockholm är mitt hem. Ja, då funkar det ju egentligen. Då får man ju, då, ja, you know då är det ju en hit. Ja, jag ändrar mig. Jag säger ja. Jag säger ja. Oh! Men alla kunde ju. Alla har lärt sig den. Det är final decision here. Ja. And this is what's gonna happen. I'm gonna say... Nej. Oh. Tack för att du kom hit. Tack för tack att du så kom. Mycket. Se, tack för bra. Att du kom. Tack så mycket, Nick Stream. Tack så mycket för det. Nick. Hur kändes det där? Alltså, jag är nöjd. Min, liksom, jag vill ha ett. Ja. En stjärna, då är jag inte sämst i alla fall. Nej, verkligen inte. Verkligen.